3133 eller 3146. För en ändrades funktion i är lika med f av x. Jag skriver det. I är lika med f av x. I prim är lika med 0 då x är lika med 3. Du ska bestämma funktionens största och minsta värde i intervallet. X är större eller lika med f men mindre eller lika med 6. Vilka tre funktionsvärden ska du jämföra? Andra gradens funktion ser ut så här. A är lika med ax upphöjt till 2. A därmed bx. A därmed c. Då vet vi att vi har tre värden på x. Vi har x är lika med 3. X är lika med 1. Och x är lika med 6. De tre där kommer vi att använda. Så för att jämföra dem, du skulle jämföra f av 1, f av 3 och f av 6. I den. Okej? Okay. Just nu vi har inte de andra detaljerna som vi måste göra, men man ska börja med dem.